Och vad har du tyckt om hans musik då? Va? Förfärlig. Han är inte bra rappare. Det finns mycket bättre. Men är det någonting i hans texter som du har stört dig på? Va? Då får vi tacka från rättens sida också med. Och då kan vi, då kommer han är vi oskuld, man, och köpte. Då kommer vi kunna släcka ner från Tidaholm. Tack så jättemycket. Erka på grav. Abba osamma. Abba med...